Tjenare och välkomna till en ny video. Idag gör vi en vlogg. Ja, jag har knappt gjort några vloggar i min YouTube-karriär, så att vi testar någonting nytt idag. Jag tänkte bara göra en kort liten uppdateringsvideo och berätta om vad som har hänt på kanalen de senaste dagarna. Ja, typ det. Så för ni som följer mig på Instagram så vet ni vad jag gjorde igår. För ni som inte följer mig på Instagram så var det här som hände igår. Jag byggde en ny dator. Äntligen. Alla grejer kom i fredags, så jag tänkte att ja, men vi kör, bygger ihop så fort som möjligt. Och så, igår satt jag och installerade Windows och förde över filer, installerade program. Undrar hur många gånger jag tryckte I do accept eller I accept och sen så next. Så det är det jag har hållit på med igår. Så jag tänkte jag kunde lite snabbt visa vad som händer här inne. Om vi öppnar den här. Sådär, nu bort med luckan. Här inne, jag vet inte om ni ser något bra, men här har vi komponenterna i min dator. Jag kommer göra en hel setup room tour video i sommar där jag kan gå in lite mer detaljerat på exakt vilka specifikationer min dator har. Men för det första så har vi en Intel Core i7 5820K med en Corsair vattenkylare här. Och jag kan börja säga nu direkt att jag inte är sponsrad av någon. Nope. Sen har vi ett GTX 970 av MSI. Sen har jag 16 GB RAM, DDR4. Och här har vi tre olika hårddiskar. En 500 GB SSD, en 2 TB SSHD och en 3 TB vanlig mekanisk hårddisk. Totalt blir det här alltså 5,5 TB. Och det kanske låter som att det är väldigt mycket, men med den här besten så kan jag äntligen börja spela in 60 fps-videor. Och 60 fps-videor tar mycket plats. Så ja, det är därför jag har en SSHD. För en SSHD, för ni som är lite intresserade av datorer, så är det en blandning av en SSD och en vanlig mekanisk hårddisk. Så de är nästan lika snabba som en SSD i vissa fall. Men de är väldigt mycket billigare, de kostar inte mycket mer än en vanlig hårddisk. Så jag har tänkt att jag ska ha alla systemfiler och sånt på min SSD och sen så spelar jag in till min SSHD. Och jag har även alla program och spel på min SSD. Så jag ska nog hålla upp min kamera lite högre upp så ni ser bättre, förlåt. Jag är inte så van vid att filma mig själv på det här sättet, det är ganska nytt alltså. Ljus är också bra att ha när man filmar. En grej till som jag ville säga var också att i måndags gjorde jag ju en video där jag frågade er vilka nya serier ni ville se. Och där kunde ni rösta i en straw poll. Och jag var ganska förvånad för nästan alla alternativ fick lika många röster. Det var väldigt jämnt. Så det var ganska svårt att få ut något resultat. Men mest röster fick, vad var det, mer Minecraft. Så jag antar att ni vill bara se mer av de serier jag redan håller på med. Sen på andra plats kom Terraria. Så jag kommer börja spela in Terraria. Och det kommer funka bra på den här. Så det blir jättekul. Jag har inte spelat Terraria på jättelänge. På tredje plats kommer Minecraft Alpha. Och jag tror jag kommer göra en hel serie av det också. Men den kommer inte vara så lång. Så det är en sån grej man kan spela in på liksom en dag nästan. Kanske. Beroende på hur långa videorna. Och sen sist kom Minecraft Custom Maps. Jag kommer spela in fler custom maps i framtiden. Kanske inte just nu. Men det har jag ju lovat att jag ska spela in den här Portal 2-mappen som kommer ut. Så ja, egentligen kanske ni tycker nu att va, det kommer ju ändå spela in allting. Vad var det för mening med att göra en enkät och fråga er? Jo, men det var mest att jag ville se att det fanns intresse för Terraria. Och sen så kunde man passa på att utvärdera vad ni tycker är roligast. Men det var allt jag ville säga idag. Så skriv gärna om ni vill se mer vloggar. Kommer förmodligen, kanske om jag vill, så kommer jag vlogga lite på Dreamhack. Kanske. Vi får se. Men tack så mycket för att ni tittade. Lämna gärna en like och en kommentar. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.